Resident Evil DS. Välkomna ska ni vara till det här farliga avsnittet av Absolut Ingenting. Och vad kul ni att hitta den hemliga kanalen. Nu jävlar ska ni spela Resident Evil, fast inte på det här. Den jävla skivan är i pall. Så det blir på den här DS:en. Åh, vad spännande och kul det ska bli. Och det vi ska göra, vi ska anklara spelet på det absolut bästaste. Bästa, eller för de bästa sluten för både Chris och Jill. Och nu har jag hittat nya kläder och så byter vi om. Och det är väldigt mycket snicksnack lite här och var. Jo, men det ska nog gå bra. Men att tala om snicksnack, filmen, jävla dålig kvalitet. Men det får man leva med. Jill, you're here too. Yes, you're here too? Look, I lost my way. Let's get going. Wesker? You did a fine job, Barry. Just as I thought. I think you should stay away from Barry, Jill. I hear that his wife and two daughters will be in danger if he doesn't do everything I tell him to. You are so cruel. Well, you don't have to worry about anything, because you'll be free from this world very soon, Jill. Why do you have to destroy stars? That's Umbrella's intention. This laboratory has been engaging in dangerous experiments, and recently an accident has occurred. Anyway, this disaster cannot be made public. That's why having stars nosing about is so inconvenient. So you're a slave of Umbrella now, along with these virus monsters. I think you misunderstand me, Jill. To me, the monsters you mention mean nothing. I'm going to burn all of them together with this entire laboratory. I must complete my mission, as ordered by Umbrella. Barry, go up on the ground and wait there. Barry! Barry's such a fool. He'll be under the control of Umbrella forever. How come both Umbrella and you can intimidate him by taking his family as hostages? Umbrella? Well, I intimidated him, but it had nothing to do with Umbrella. I just used him for my personal purposes, though both you and Barry seem to think I was following orders from Umbrella. So you're planning something else? If you succeeded in developing the world's most powerful biological weapon, what would you do? What if you were in charge? You must stop this now. You're a brave girl, but if I were you, I wouldn't give up such a big discovery. You guys are idiots. No one understands its real value. So, you're going to steal all the research? Better yet, I'm going to show you the tyrant. Oh! Oh. Barry! Sorry, Jill. How is your family? I was listening to what you and Wesker were talking about. I wish I realized it earlier. I thought it must have something to do with Umbrella, you know. So it's all been masterminded by him. But it's good that you know that now. Anyway, let's get out of this house first. Jill! Yes, what? Do you have any idea what Wesker was going to show you at the back of this place? Well, he was talking about the world's most powerful biological weapon, called Tyrant or something, I think. Do you think we could see Tyrant now? Barry, you're so optimistic. It would look bad for stars if we let such a dangerous creature run loose. Maybe you're right. Let's go then. Oh.
Can a creature like this really be the ultimate biological weapon? Really? Wesker is a crazy man. Tyrant is not completely developed. But we can't let it live. That must be the computer for monitoring this creature. Barry? Barry? Yeah. Fools a snack here for good school. You're alive! I'm really embarrassed. I was clumsy. Let's get going. What happened to Wesker? The triggering system has now been activated. All researchers and guards should take cover. Wesker must have set it off. There's not much time left for us. Jag tycker inte om pratar när andra pratar, så jävlarna kan ju bara prata. Och vi lyssnar för det. Hu, hu, hu. Oh, Jill! Oh, Chris! So you're okay? Yeah, you too! What happened to Wesker? Let's talk about it later. Let's get out of here! Let's go! All researchers and guards should take cover immediately. Unlock all routes for evacuation. The trigger has now been activated. All researchers and guards should take cover immediately. Unlock all routes for evacuation. The triggering system. Let's go! All researchers and guards should take cover immediately. Hurry! Unlock all routes for evacuation. The triggering system has now been activated. This
There is 3 minutes until explosion. Oh no! You must be kidding! After you've come all the way here! Ladies first! Go first, Jill! But Chris! Give me a chance to play nice guy. Okay, I leave it up to you. See you again at the heliport. Säg det jävla slutet. Tänk dig, ska jag klara ett till slut med Chris? Vem fan vill säga det? Resident Evil DS. Resident Evil DS. Resident Evil DS.
Nu är vi fan i mig på krispåna. Åh, nu jäklar anamma. Jag har gjort så jag bara behöver springa till slutbossen. Så ska vi klara den här. Men det är ett problem här. Fast det är inga problem. Jag kommer att ta bort lite av slutet. Vem fan orkar lyssna på den möget? Inte ni, inte jag. Ni kommer sumna. Jag har annat att göra på denna också. Jag ska fan bli mästare på knivfighting. Jag är knivfighting. Sånt man får när man låser upp. Och tala om dig. För gill slut. Krisspel är svåra att spela. Du är fin och starka och han kan inte ta upp lika mig. Men vad fan. Var det bästa slutet på gill. Det är jävla trixigt. Först och främst, det spelar egentligen ingen roll om du går och behöver hjälp på berg eller om du går och misstänker att han är en skurk redan från start och han går inte in i diningrummet, alltså matsalen, vad fan man ska kalla det, utan han går direkt i förrest. Och han verkar skum där redan då och börjar prata med sig själv i högorden, eller det där. Vad fångback där stugan, oh, vad det med getingarna och den jävla plantan. Redan där, men vad fan. Men för att få hans, eller Gills bästa slut. Men han tappade jävla repet. Du måste vinta på honom. Så kommer med ett nytt rep. Du springer ner i vallgraven, eller graven där. Då kommer du få ett dåligt slut. Jävla tabben man har gjort hela tiden. Och se. När ni kommer in i grottjävlen, där stenbumlingar rullar ner för att slå ihjäl er. Ja, då får ni fan i mig, eller då får du fan välja gå först. Annars stör den jävla klanten om en sten istället och man får jävla kurt. Spela jävla. Men skulle du inte vänta på repet, ja då dör han också. Han dör i slutet. Så förnedrande. Även om du är duktig på tiden och kan slå tjuvarna på käften snabbt. There is 3 minutes until explosion. I made it! I set off the triggering system to the bomb! Great! Rebecca! Brad's up in the helicopter! Look at those monsters! Let me take care of them! What? Chris, get in contact with Brad right away! Okay!
fan är det knivfighting som gäller? Får man klicka som fasen på rätt sätt också? Multistabbar ger ju höga poäng, men man måste ibland slicea lite så här för att som jäklarna ska kunna bli paulisirade så man hinner slå lite mer. Det är jävla långdraget det här. Fan, det kan jag fan inte snacka hela tiden. Jag måste koncentrera mig på det här jäkla spelet. Jäkla broderoda. Man saknar man pinna jävlen. Får man fan använda fingret. Så där. Och så på det sen. Herregud vad bra. Thank you.
survived. Must be lucky, I guess. Resident Evil DS. Let's do this. Wow, I smell a promotion.